I Guds den nåderikes, den barmhärtiges namn, all tacksamhet och pris tillkommer Allah och världens Herre. Det bevittnar om att det inte finns någon sann gudom värd dyrkan förutom Allah som är ära, och att profeten Muhammad som är hans profet och sändebud. Profet Hassan, han säger i en hadith att underligt är den troendes tillstånd. Om han anträffas av någonting gott och tackar Allah subhanahu wa ta'ala, så belönas han. Och om han anträffas av någonting ont och har tålamod över det och tackar Allah subhanahu wa ta'ala, så belönas han. Så i båda fallen så belönas den troende, och det här fallet tillhör endast den troende. Allah subhanahu wa ta'ala, han gjorde här livet till en prövning för oss, där han prövar oss, och vårt liv på här, den här jorden är ett test och ett prov. Allah subhanahu wa ta'ala, han ålder oss att inte tappa hoppet, och han sa att de som tappar hoppet är endast de som inte tror på Allah subhanahu wa ta'ala. Det är endast de som inte litar på Allah subhanahu wa ta'ala. Så vad ska människan göra om han anträffas av bekymmer? Det första han ska göra är att han ska göra tauba. Han ska återvända till Allah subhanahu wa ta'ala i hunger, och han ska be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse. För att bekymmer anträffas inte förutom av en synd, och det här bekymret lyfts inte förutom med att återvända till Allah subhanahu wa ta'ala. En människa, han berövas sina välsignelser på grund av att han syndar mot Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala kan ha skrivit gott för dig på en ökning i dina finansiella medel, men de sänks eller sjungs endast på grund av dina handlingar i det här livet. Och Allah subhanahu wa ta'ala, han har gjort anledningen till att be honom om förlåtelse till att det skänks välsignelser över dig, och att du ökar i dina rikedomar, och att du får många barn, och att du anträffas av det goda i det här livet. Allah subhanahu wa ta'ala, han säger: varför frågar inte mina tjänare mig om förlåtelse? Och om de hade bett mig om förlåtelse, så hade jag mött dem. I lika mycket som de hade bett mig om förlåtelse, så hade jag förlåtit dem. Allah subhanahu wa ta'ala, det är den han som förlåter, och han förlåter den som syndar på dagen, och han förlåter honom på kvällen. Och den som syndar mot honom på kvällen och förlåter och ber honom förlåtelse, så förlåter han honom på dagen. Så imamen säger, varför använder vi inte oss av den här metoden att återvända till Allah subhanahu wa ta'ala och ber honom om förlåtelse? Men det är profeternas väg, precis som Moses bad Allah subhanahu wa ta'ala förlåtelse, precis som David bad Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse, precis som profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam återvände och bad Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse, som det nämns i hadithen, över 100 gånger på dagen, och han var den han var. Och det finns någonting som kallas den återvändandes bönen, salat tauba, återvända till Allah subhanahu wa ta'ala i ungen. Och hadithen nämner att den som syndar och sen ber Allah subhanahu wa ta'ala förlåtelse och tvagar sig, och han perfekterar sin tvagning, och han ställer sig i bön och ber två enheter och ber Allah subhanahu wa ta'ala förlåtelse, så blir han förlåten. Och vi ska inte endast be Allah subhanahu wa ta'ala förlåtelse när vi syndar, utan vi ska göra det hela tiden, eftersom att människan i hans natur är bristfällig. Den andra saken man kan göra, det är att skänka pengar till de behövande, och att åkalla och prisa Allah subhanahu wa ta'ala. Så om vi alltså har bekymmer, så ska vi vända oss till den som kan lösa våra bekymmer, och det är Allah subhanahu wa ta'ala och ingen annan. Eftersom att vi kallar den som är närmast oss, vi kallar den som är nära, och det är Allah subhanahu wa ta'ala. Precis som man säger i Koranen, om mina tjänare frågar om mig, så är jag nära. Jag förlåter den förlåtandes bön om han förlåter mig. Och om man skulle fråga en människa, oavsett vilken position den här människan har, en kung eller en president som har makt och inflytande på den här jorden, så skulle han tröttna på dig. Men så är inte fallet med Allah subhanahu wa ta'ala, utan tvärtom, Allahs vrede orsakas över dig om du inte ber honom förlåtelse. Allahs vrede orsakas över dig om du inte återvänder till honom i ånger. Eftersom att det är han som har skapat dig, och det är han som har välsignat dig, det är han som kan lösa dina bekymmer. Allah subhanahu wa ta'ala säger en annan hadith att jag har förbjudit förtryck över mig själv, och jag har förbjudit förtryck mellan er. Och jag har väglett er, så be mig om förlåtelse. Och
varför skänker inte de behövande mat och det är jag som har gett er mat? Varför skänker inte de behövande vatten och det är jag som har gett er vatten? Varför skänker inte de behövande kläder och det är jag som har gett er kläder? Vet att om den första och den sista haven av människor och de osynliga väsen skulle samlas och skulle dyrka mig på samma plats, så ökar det inte någonting av mitt kungadöme. Och om den första och sista haven av människorna och de osynliga väsen skulle trotsa mig, så minskas det ingenting av mitt kungadöme och jag påverkas inte. Om den första och sista haven av människorna och de osynliga väsen skulle samlas på en och samma plats och fråga mig om någonting och jag skulle ge er, så minskas det inte heller någonting av mitt kungadöme. Och professor Salam, han gick en gång in till moskén och han såg att Umayman Allah var nöjd med honom sitta i moskén i en tid då det inte var bön. Så han frågade, vad får du att sitta här? Så han sa, Umayman svarade honom, det här livets bekymmer, och profet. Så professor Salam, han sa, ska jag lära dig någonting? Att om du säger det så lyfts dina bekymmer upp och dina lån betalas av. Så han sa, av min profet, lär mig. Så professor Salam, han sa, be Allah subhanahu wa ta'ala om skydd två gånger på dagen, en gång på morgonen, en gång på kvällen. Säg, och Allah, jag ber dig om skydd från sorg. Och Allah, jag ber dig om skydd från sorg och bekymmer. Jag ber dig om skydd från att vara lat och inte klara av. Och jag ber dig om skydd från att vara snål och från att vara feg. Och Allah subhanahu wa ta'ala, jag ber dig om skydd för det här livets strävan. Om en person säger det här tre gånger, en gång på dagen, en gång på kvällen, så kommer hans bekymmer lyftas upp och hans plan betalas. Och profeten sallam, han ser en annan hadith gällande bönen, att återvända till Allah subhanahu wa ta'ala ungen, att om någon syndar och ber Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse och prisar Allah subhanahu wa ta'ala och ber, och han perfekterade tvålingen innan och han säger en specifik åkallan att Allah är endast den enda, och han ber Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse, då så kommer Allah subhanahu wa ta'ala förlåta honom. Den sista hadithen vi avslutar med är hadithen om Ubay ibn Ka'b, Allah var nöjd med honom, där han sa till profeten sallam, hur mycket fred och välsignelse ska jag sända över dig? Så profeten sallam, han svarade med honom, så mycket som du vill. Så han sa, ska jag sända en fjärdedel av min tid till att sända fred och välsignelse över dig? Så han sa till honom, om du gör det så är det gott för dig, men om du gör mer så är det bättre. Så han sa till honom, ska jag göra hälften? Så han gav honom samma svar. Så han sa till honom, ska jag göra hela min tid till att sända fred och välsignelse över dig? Så avslutade han här och sa, om du gör det så kommer dina bekymmer lyftas upp och dina lån kommer att betalas av. Och om jag sagt min rätt så är det så att Allah subhanahu wa ta'ala, och om jag sagt min fel så är det så att jag själv.